Johan Svahl just snabbt att försöka ta bort sig 28 mål än. Det är också Johan Svahl som har det svenska rekordet på 2016. Det är satt 2013 och det är mästerskapsrekordet som han hade i 2017-2024. Tangerar i sitt eget svenska rekord här under Swing Open Stockholm för bara ett par månader sedan. Nu ser han ut att gå starkt här i SM-finalen på 50 meter bröstin. Hur snabbt kan det här gå, Lasse? Ja, det är Johannes Fagius upp mot Åge och han kommer att vinna finalen och det gör han här på 28-0-1. Exakt samma tid som i försöken. På att det blir Helsingborgs Erik Kär.